Du vet, i Norrland det fanns ju inga jobb alls. Jag har inga tillkommande heller för den delen. Och du vet, när jag kom hit så fick jag ett poäng som jag inte gillar. Men jag har en låt nu som jag tänkte vi skulle prova idag. En ganska så bra låt som du kanske kan vara med och prova. Ja, men vad var det går att dansa till då? Ja, det ska du snart bli varse. Ja. Job in the city, working for the man every night and day, and I never lost a bit in the sleeping, worried by the ways he's firing, big wheels keep on turning, proud American.